Nu ska vi avslöja den hemliga menyn på iPhone som du bara kommer åt med en speciell kod. Och sen kan du få se hur mycket täckning du faktiskt har. Det du gör är att jag klickar på telefonen och sen skriver du in koden stjärna 3001 fyrkant 1, 2, 3, 4, 5, fyrkant, stjärna och så ringer du. Då får du upp den dolda menyn som används av servicetekniker och sen håller du in stäng av knappen. När du får upp den här så klickar du in menyknappen här nere och håller in. Då har vi här uppe i hörnet står det minus 91. Och det är alltså den exakta siffran. Och det är bara i minustecken och det är mellan minus 40 och minus 130. Och ju närmare 40 du faktiskt är, ju bättre täckning har du. Så vi har minus 91, det vill säga inte så bra. Och för att få bort den här, få tillbaka de vanliga prickarna, så trycker du in telefonen. Skriver in siffrorna igen, koden, stjärna 3001, fyrkant 1, 2, 3, 4, 5, fyrkant, stjärna. Ringer. Få upp den här speciella menyn som är dold och klicka på hemknappen. Och så får du tillbaka prickarna.